Tektgren är också mannen bakom Pain, en grupp som slog igenom för ett par år sedan med en blandning av techno och heavy metal. Nyheterna åkte till Dalarna för att träffa svensk metalls främste företrädare. Det är liksom skönt, det är avslappnande. Det är skillnad när man bor, om man åker till Stockholm och spelar in, så är det ganska enkelt att man går ut på en bar efteråt varje kväll. Peter Tektgren köpte en hel by och från de djupa dalaskogarna styr han nu sitt metallimperium. Det är väl kallt. Usch. Man bor på fel ställe. Flytta till Jamaica. Peters publika genombrott kom 1999 med Paynes guldsingel End of the Line. Han har skrivit filmmusik till Ringar av glas bland annat och nu kommer uppföljaren med Payne fullängdaren Nothing Remains the Same. Musiken räddar mig från sporten. Peter Tektgrens byastudio är fullbokad av utländska metalgrupper som vill ha just honom som sin producent. Den här dagen finns norska Susperia på plats för så kallad slutmix. Jag tycker det är bra som det är. Jag bara flytta skriket. Jo, men alltså... Om vi skulle kört Bitterman i stoppet eller skulle det gå över i musiken? Peter har producerat över 100 skivor så här långt, men han väjer inte för att gå utanför metallgenren. När jag spelar in också så har jag spelat in allting från bluesband till dansband till det hårdaste du kan tänka. Så att det gäller ju bara att försöka hålla sig fräsch. Det var ganska komiskt i början, vad sitter jag och gör ungefär, spelar in ett dansband, men det... Man lär sig alltid någonting utav de här grejerna, som när man hoppar väldigt totalt åt ett annat håll.